Välkommen till Norra Kyrkogården. Här bakom mig ser ni ett exempel på en solcellsanläggning. Det här är ett av fyra tak som producerar 80 kW. Det är sammanlagt 420 kvadratmeter och på årsbasis så kommer det att producera ungefär 80 000 kWh och hjälpa oss att bidra till vårt miljötänk.